Jakob, Jung, Erbacher, Michelmark, Riesling, Trocken. Och det här dynamiska och kvalitetsdrivna vineriet drivs av Alex Jung, som inte bara har en vinmakarutbildning från prestigefyllda Geisenheim i bagaget, utan han har också erfarenhet från massor med olika vinländer, som till exempel Sydafrika. 80% av vingårdsarealen är planterad med Riesling och ambitionsnivån är hög, samtidigt som man faktiskt också försöker hålla en relativt modest prisnivå. Man gör en del Pinot och så har man också en hel del gamla vingårdar i sin ägo som man då gör viner under etiketten Alter Reben. Druvorna till det här vinet kommer från ett enskilt vingårdsräge som just heter Michelmarkt och som är klassat som ett så kallat Erste Lage. Erste Lage. Erste Lage, lite tjusigt. Mm. Men det finns liksom som en... Det är ju lite restsuppe. Vad sa vi? Det är 0,7 gram per 100 ml, alltså 7 gram per liter. 7 gram per liter. Så det är nästa, det är brytt nivå. Liksom. Jättehög. Ja. Så det finns ju, vi pratar inte om det här som ett sött vin för 5 öre, inte ens ett halvtort. Nej. Men det finns som en som också nästan som en liten lätt spritsighet, tycker jag. Ja, men... som är jätteläckert. Det blir också så läskande. Och den här intensiva fruktsötman som alltså då inte är den fysiska sockerhalten, utan pärongodiskoncentrationen som lägger sig på tungan, kittlar den längst fram så att man är så här, man tror att den ska dela sig på två. Ja, man lite får den här refresher-känslan som du brukar vinna på ibland. Ja, tycker man får. Alltså, först kommer päronen och sen försvinner de och då kommer refreshers. Och just att det, när man tuggade på refreshers, så det lilla pulvret som var inne kittlade ju på tungspetsen. Det här godis från 90-talet. Och det gör ju här, ja exakt, för er som inte... Ja, så, boomers sitter här och pratar. Men det är den känslan jag får också av den här spritsen, att det bara så att det kittar till på tungan. Jättebra. Och det är någon slags, det var någon slags citronlimig historia. Ja. Den är väldigt limig. Och du pratade om att du hade gjort en grillpremiär och vi hade här i studion tidigare, så hade vi, för vi höll på att fota, så hade vi så här grillad citron. Ja. Och man får ju verkligen känslan av en kolgrillad citrusfrukt, ja, här som får den här så karamelliserade, härliga, söt, intensiva, syrliga känslan. Jättehärligt. Och sen finns det också något väldigt så här somrigt i eller vårsomrigt i doften. Alltså det här, allt det här vi pratar om, hägg och syren och lite fläder och allt. Den typen av svenska vårsommarblommor får jag av det här. Det här vinet funkar ju till banne mig precis vad som helst. Just inte på grund av att det är på något sätt jättemycket socker. Den här lilla fruktsöta känslan, den här höga syran, den här glada, läckra frukten. Det finns ingen människa som blir förbannad ifall de får ett sånt här glas. Nej, man kommer bli glad, ja. Man kommer att leende på läpparna. Ja. Och nästan oavsett vad man ställer fram på tallriken, verkligen, så kommer det här att bli... Det kommer bli succé. Det kommer bli succé. Ja. Mm. Mm.